Det är kvar här. Här sätter han. Sätter han. Så börjar i kappingen 25-manna förrund med Genton som är 14-16 år gamla. Chosen fick av en start. Den apelsinkolen. Men här är Grulja Näckver som härjar. Och tar Filtjas Näckver. Lytel och Angel Moner av Näckvon Baton. Heldiga Chosen fick en fina start. Jag har för en bättre start än Mälnar här. Tuttlingar är Eisne Välvi. Inche Björk. Späckvinner Eisne Hampliga Välvi. Jag hade att Tuttlingar engagerar väl och lägger sig i åtta. Tuttlingar ser ut att vara den främsta. Och så gärna kanske... Ja, alltså... Jag vet inte om jag ser här till han och Rora för att alla är nog så framalliga. Vi har alla för en halvtid att bära i Tuttlingar och Inche Björk. Är och framför Chosen. Och Dretchen är eisen, men Dretchen ligger en halva boss långt attan för Tuttling och Inge Björk. Men jag har alltid att här på er är det rättliga javner. Tuttling och Inge Björk är att den främsta batan är. Där är stavna skoten framför Chosen. Mälnar här och Mr. Floy. Fullkomliga, dattborser mittlen här, mitt fyra. Men det är batan inte han har röra fällan som gänga bäst. Tuttlingar stryker det och han är 3/4 boss långt framför Chosen. Och så är Inge Björk bara, ja, Inge Björk kommer nästan på sojorna av Tuttlingar. Nu har alltid att Chosen för att röra på sig. Det här täcker sig fram och Gentner och Larbetje och Tuttlingar. Så här är bara en halv boss långt av månen nu. Tuttlingar nummer 1. Inge Björk nummer 2, Chosen nummer 3, Späckvin nummer 4, Dretchen nummer 5, Mälunar här nummer 6, och så är fitt atter till Bante och Tustel som är farnar atter om. Tuttlingar är nummer 1, han är halva boss långt av 8. Chosen för att attacka Inge Björk och vi är nummer 2. Det här blir kvar jag låter vant igen. Jag har alltid hållt mal i räckven nu. Vi hade stänknar i landet i Vreau och Janne. Räckven här under Nästenon av Gröna Nese. Och Tuttlingar av 8. Vi är en i halvare Bosland. En gåvar i halvare Bosland kanske. Och så är Chosen och Ingebjörg rättliga javner. En av halva Bosland 18-4 Tuttling. Så gärna vi det Späckven som är nummer 4. Och så är det Mälunar här och Dretchen som blev javner. Och så här har vi Bante och Tustel javner. Näkrar Bosslångter 18-4. Nu härna Kappingen. Nu är Chosen färna att täcka sig fram av Tuttling. Chosen gånger. Och här kommer fram av Gentner som sitter av Toftebetje nu. Nu stöttes du Storum. Chosen för att täcka Tuttling vid Hetta Leam. Men här är den skotramon igen. Vi har vann över 300 meter efter mål. Tuttlingar nummer 1. Chosen nummer 2. Inge Björk nummer 3. Så gärna Mälnar här. Nej, Späckvin. Så gärna Mälnar här. Så gärna Dretchen. Och så gärna Tustel och Bänta. Så kommer vi in av piren här. Här är det över 200 meter efter mål. Det är framvis Tuttlingar som är 8. Tuttlingar är den främste, men han är alltså en skot, en storan skot ganska framför Chosen. Ett ganska bär en släkan skot. Nu har det stöttest attor. Nu har det attor Chosen för att gänka. Nu stöttest. Nu ständer han i halvån skot nu. Tuttlingar nummer 1. Chosen nummer 2. Och så är 3/4 passlång till Späckvin. Späckvin har vi tidigt Inge Björk. Och så gärna Verda Mälnar här. Så gärna Dretchen. Och så gärna tar attast upp att han är. Vi där var 800 meter rättare mål. Det är samma stövan. Det är Tuttlingar som är den främre. Han är ute vid en halva Bosslång framför Chosen. Chosen för att vara lejs av Späckvinnen. Späckvinn i kapping vid Inge Björk. Och så gärna Mälnar här. Och så gärna Dretchen. Och så gärna Tuttel och Bänta.
Vi har 45 meter efter mål och nu Reina där efter och Chausen i attack och han och där kommer fram i skoten halt ge och Tuttlinger men Tuttlinger redan framme i båten. Halv 30 meter efter mål. Tuttlinger häver munnen. Han här stora skoten framme för Chausen halt ge. Det äger att räcka Chanon men nu renner Chausen och i sporten och nu är bara halv skoten framme munnen men då får det där vara mål då ni vant jag blir Tuttlinger som är där framme. Så för skottet ni brösta. Jag var tatt. Så gärna vant jag där berer Speckven som älnar här och Inge Björk kanske. Så gärna Dretchen. Och så gärna vant jag där berer Törstel och så gärna Bantam. Läka få alla ramal och RNB få Solby in att gärna och konserverna lite om det nu vær så lei som det ser ut for åkken, at vi finner noe kjem vinner han. Men jeg alltid har vært stått i middel der ta og ta kom i Amal. Ja, Solpi, et neiste tøytlinje av arbeidet, Lashlina, lykke til det sørste, etla kom Chausen helt fremover han. Jo, nei, det er et neis tja tøytlinje, det var tøytlinger ur havn som vann hentan røren, det var nok så grøyt, knapp halv botslångt av måned at det fører om malskikna. Chosen ur kottla fyrir nummer 2, så igjen rett igjen på at nummer 11 som er Spekfunn, og så var det Inge Bjørk, og så var det Melner her, vi er noen av oss som fyrvarene. Og så var det bater nummer 6, og det var så Dretjen, og så var det Tistel, og så igjen var det Beita. Jeg kommer hjertelig til å innom, det er klare. Ja, Hannes, det var så en nødvendig vinnare ute i Augustier. Det var rett, ja. Ja. Det var rett og en nødvendig vinnare. Och det som var mest märkesvärt var att jag mälnar här och smakar i helsbord som ytterligare. Jag mälnar här och att jag mokar i stycket i timen där jag kom bara. Fyrs i det här. Han är Ingebjörg. Hon var han som fick den bästa starten. Ja. Men det var nog så kött att Tuttlinger kom strax fram. Och det låg inte fyrs i tjausen i helgdra börjar vi. Men han tog sig öjlen när vi nådade att det rinne. Vi var fan mot 500 meter som tar. Ja, ja, ta komma fram. Det var vi håller skoter till det här alla i månen, ja. Men Mellar, han som sagt smakar i halv på sjur. Ja, han tar var det så framme. Det var det som var det som låg fram vi att lägga sig i 8 och i FN-kappen. Det var bara 2 steg från Chalsnö, men nu bröttes det näkan. Så nu är kallförarbataren bättre för i FN-kappen än av er Arenråden och i det. Han var inte vann i det. Rätt upp, ja. Så men alltså här är det jag hade hittat den tre vinnare vi har i hästkappen. Tre vinnare, ja. Ja. Så det blir nog ett i som tog när långt är klar där ett land. Eller vi slår på igen lite landet här. Vi är ju annars. Av. Där blir en liten låta tre att vi stima spärkliga ut efter gör någon och komma ut av starten och man har låtit och tar vi det där sex manna för kvinnor. Här är det fem båtar som är då tillmälda er. Och här häver ena damen vid Pura Soverener jag är och till er Jan Barter. Ja, så pitchar väl. Här kommer att in här traffic man för den Genton Aldersbasker 14 16 år. Vinnare Tuttlinger ur Havn tojen var 5 14 00. Chosen ur Kotla fyrir nummer 2 tojen var 5 14 5 och 4. Nummer 3 Speckven Jakaperofen NSU vi tojen 5 18 5 och 4. Nummer 4 var Ingebjörg ur Havn, nummer 5 Dretjen ur Havn, nummer 6 var Tambatsen som heter Tistel ur Flåpjar Söknar Rörafellet, så gärna var det Bajta ur Muvaje, och så halte jag att vi har varit en liten misstag i Tuja Röjne tjocken här, Tuja, det är så att Mälnar har er enda attas av plåset i här ständer 6-9-26, det är så att inte rätt. Mälnar har varit Tambatsen som kom av Mal som nummer 5 till vill säga att han var Ingebjörg. Så jag tar till lycka rafelsen om att det. Tuttlinger ur Havn nummer 8, Chosen ur Kotla 4 nummer 2, Speckvin, Jakapra av Havn, NSU nummer 3, Ingebjörg ur Havn nummer 4, Mälnar Havn ur Fokla 4 nummer 5, Dretjen ur Havn nummer 6, Tistel, Jafropi och Sökna Rörafella nummer 6 och Bajta ur Mivaje nummer 8. Det var Tuttlinger ur Havn som vann hända rören. Vinnare av Tuttlinger 5-14-0-0.